Only to me and then it's been for him to hear from him, that's so, next. At the moment, I thought we read the first thing that I want to see the operator. Ja, det är inte så det går att sätta till och det är inte så. Ja, det är samma sak. Vi har samlat 15 individuella SM. Vi har samlat 10 olympiska guldmedaljer inklusive stafettmedaljer och 8 världsmästerskap. Jag orkar inte räkna upp alla till vad brons vi har. Ingen skidlöpare har gjort en sån internationell karriär som du. Hur ser du tillbaka på den? Blir den bara till läge eller har det varit Inte med vanligt med de här stora tävlingar, det är det bara glädje bakom alltihop. Det har ju gått alldeles av sig själv. Däremot finns det ju andra tävlingar som man kanske skulle ha velat gjort bättre men som inte ändå har lyckats riktigt bra. Du fyller alltså 36 år i februari och mitt under vinnande olympiska spel när du tog guld på femmilen, då fyllde du 35. Du var en av de äldsta riktiga toppåkarna. Tror du att jag rekommenderar för den som helst att hålla på så länge? Jag tror inte det. Jag tror när man ska bygga sig omkring för början 30 år, så sen börjar det avta eftersom. Det har varit gjort det för mig, tycker jag själv. Om det också man är så här gång kanske att man kommer i samma fina form som före 30 år, men det är sällsynt. Man har inte samma fina form varje dag om man går över 30. Nu är det mest en väldig massa folk från alla möjliga länder. Vi tänker ju närmast på de nordiska länderna och Sovjet, så där är de bästa åkarna. Vilka har det varit roligast att möta? Eller ska vi säga ännu heller, vilka har det varit roligast att spöa? Jaha, sen inte tiden sen Hattelinen och jag. Möttes, då var det ju trygg på kniven varje gång och det är ju liksom roligaste minnen man har. Sen har det ju på senare år det är så många olika åkare som man har mött. I alla möjliga tillfällen. Ibland har man fått stöd av en alldeles okänd och nästa gång har jag ändå utan det var alldeles borta. Det hade aldrig varit någon större riktigt att stöda honom nästa gång. Men däremot när Hakelinen var med då var det ju hårda bud. Antingen var det han eller jag som vann. Många femstecknare har insett dig i fisken som en gubbe som hatar ingenting mer på jorden än att åka skidor. Att du är fullkomligt sjövild och folkvilsen när du åker skidor. Är den här bilden riktigt riktig eller tycker du att den är lite väl karikerad? Ja, det är alldeles fel. Det är nog ingen som har så roligt som jag när jag åker skidor. Däremot tycker jag att det är hårt att hålla på och löpa dag ut och dag in under den här årstiden innan snön kommer. Och sommartid är det fint att vara ute och löpa, men just när innan snön kommer är det halt och beträdligt och mörkt och då måste man vara ute. Vad tycker du att skidsporten har givit dig? Jag tänker, ska du säga annorlunda i form av att världsvana, självsäkerhet och sådana saker? Ja, den har väl gett mig precis allting vad man kan begära. Så att jag kanske är en av de få som har fått ut någonting utav. Det kan man gladligen säga. För att hade jag inte haft skidsporten så troligtvis hade jag väl gått till linnetsforskning. Du var verkstadsarbetare då? Ja, sen var jag skogsarbetare i 5 år och sen så övergick jag så småningom till andra sökande yrke, så det har jag fortfarande. Vad har skidåkningen gjort i materiell? Du kan inte förneka att via ditt fina jobb så har du till exempel fått ett fint hus i Linneforsen har varit där och sett det nästan fantastiskt ut. Och det har blivit en del saker som du har, utan att på något vis tala om trockning och sånt, så har du haft materiella fördelar också. Ja, det är alldeles givet. Under så många år i toppen så måste vi så småningom plocka sig ihop en del sådana här kapitalvaror. Som i många fall är väldigt stora problem, men som jag är mot Erke har haft väldigt lätt för att byta och omsätta för varor som jag själv vill ha.
tror du på en professionalism inom skidsporten som till exempel bordtennisen har det? De har ingen hyckleri. Om man bara spelar bordtennis kan man få bra betalt. Jugoslaverna till exempel i Europamästerskapen skulle få 2500 eller 3000 kronor var om de vann EM-finalen. Det får man ta emot. Tror du på en sån framtid för skidjärnare till exempel? Jag tror inte riktigt på någonting sånt där, men man ändå måste det bli. Jag tror inte att det går att göra som vi har haft det. Om man ska liksom ta skidsportens killar eller damer direkt från skogsbygden, från obygden i alla lägen, så får man nog inte bredden som man ska ha. Utan ska man gå längre måste man nog också tänka sig en annan form av eventuellt någonting i skola eller sådär. Som går att vara på under en tid, kanske på våren, för sommaren. Och lära sig ett yrke? Ja, lära sig ett yrke. Den möjligheten har ju inte skidsportens killar eller damer. Genom att vi måste träna väldigt hårt under en mörk period. Och då måste vi vara lediga på dagarna. Och det måste ju vi som är långt uppe från skogarna inse att vi måste ta ledigt. Det kan vi inte göra när vi går på skolan. Känner du att du skyldig skidsporten någonting? Jag menar, skulle du vilja gå igen för allt vad du inte har fått göra som Moranisse till exempel för att ta dig an de yngre? Ja, det skulle jag väl gärna göra om det är så att jag hade tid och möjlighet därtill. Jag vet ju inte riktigt hur det ska bli i fortsättningen. Man har arbetat över ögonen och mer har man sagt som är att det är så att i den mån jag får tid så ska jag göra det. Jag tolkar det som så att vi kanske inte får se så mycket av skidsporten i skidsporten i fortsättningen? Inte fullt och fast så mycket kanske som Moranisse har varit. Men det är klart att det kan ju ändra sig också. Kan du inte glömma bort skidsporten? Det kan jag aldrig göra, utan jag ska stå i tjänst med vad jag kan göra.